Insatsledare Samuelsen i Follo politidistrikt, vad kan du fortälla om branden här? Alltså vi nödetatten fick melding om brand. Det är en dam som har sett det här och meldt fra till brandvesenet. Då driver brandvesenet slukning på stedet. Alla som bor i huset har kommit sig utskadd ut. Så är det då upp till vidare efterforskning och brandpolitiet att finna Det har ingen förmening allerede nu om vad det kan vara som startade det? Nej, på nåvarande tidspunkt så har vi ingen förmening. Vi vet någorlunda område brand startade. Det är allt. Kan du säga något om vilket område det var? Det är sydända av huset som i följande vittner har beskrivet att det var störst brandet startade. Men var det beboarna som var hemma eller var det andra folk i huset när det började bränna? Det var fem stycken här av utlands nationalitet. Alla är som sagt ute och är trygga innan av utlandet. Vad kör vi vidare nu? Nu vill brandväsendet fortsätta att jobba med att få kontroll på branden. Därefter så är det tio som kommer att gå på torken. Vi vill spärra området och så är det. Tack ska du ha.